inte döda. Eller hustru. Eller barn. Eller älskarinna. Man får dem. Man har dem. Och man kanske mister dem. Men man väljer inte. Är ni lycklig? Är ni lycklig? Hur ska du? Jag ska lära mig ryska. Det är Lidner. Vår nya utrikeskorrespondent ska ge mig lektioner. Jaha. Det är ovärdigt. Det är billigt. Tack. Fröken Ranna har ju ganska bra ställt. Hennes far har sagt att han ska hjälpa oss. Ja, jag avundas arvet. Hon har funnit kärleken.